Hej, hjärtligt välkommen till min nya YouTube-video med mig, Fredrik Stenberg. Och idag ska jag köra en liten sån här naturlig, enkel, quick and to go makeup look. Och som även ska vara lite good för dig som har torr hy. Och har ni torr hy, fet hy, porig hy eller vilken hy ni kan ha, så ska primer alltid vara er bästa vän. Primern ska vara någon som finns där för er. Den ska inte finnas mot er, utan alltid finnas för er. Och när jag ska ha lite så här simpel, smidig, enkel dags makeup, så tar jag en CC cream. Och min är från, just nu från Lumene, är färgen medium. Och jag brukar ibland ha light, men det beror på hur mörk eller ljus man är. Man skiftar ju med tiden. Och då tar du bara som en vanlig fundering, så du tar lite dabbi-dabbi-dab. Och att ni ser varför jag använder CC cream till vardags är för att jag vill ha en naturlig, simpel, nice finish. Som inte ska vara kakig, som inte ska vara för torr. Och verkligen den här bara smälter in på hyn. Och det som är bra med CC cream är att det ska även vara lite color correcting. Jag har inte så mycket korrekta. Jag vet inte om ni ser, man får en mer jämn fin hy. Men samtidigt så är den lite täckande, men lite för täckande. Så blir det så här kaka på, kaka på, kaka. You don't want that. Och kör man ändå några mörka ringar så måste man ändå ta lite concealer. Alltså som ni ser, inte mycket. Utan bara lite lagom. Och det här är jobbet med mina ögon. Jag har torr hy. Sen borde jag inte bejka. Men jag måste bejka. För annars så krakulerar det under mina ögon. Så man kommer här och bara, man får ta lagom mängd så man inte ser ut som en puderhora. För man vill aldrig se ut som en puderhora. Och sen ett jämnt och nätt och fint lager över hela ansiktet. Bara för att ingenting ska kaka sig. Och det som är bra med CC cream, eftersom att den är så lätt och nätt som är till skillnad från foundation, så kommer den inte att se lika torr. I alla fall inte tycker jag, men jag har ju ändå ganska torr hy och jag ser alltid torr hy. Och jag har torrare hy än vad jag har humor. Och då är det verkligen illa. Jag ska även säga att alla produkter kommer att finnas länkade ner i beskrivningen sen. Så ni kommer inte finnas för ny. Så man bara, vad är det där? Vart finns det den? Man bara, allt finns länkat sen så ni hittar mina små shoppinggrejer. Nej, men till bronsfärg så kommer vi använda den här Hoola som jag köpte i Prag. Och länkat kommer finnas någonstans här uppe. Jag vet inte riktigt vart, men liksom någonstans här uppe kommer finnas länkat till min Prag-video. Och likadant här. Så kör jag lite nätt och lagom. Det är likadant när jag ska göra mina bryn. Då tar jag alltid en ögonbrynspenna. För att det ska se mer nice, naturligt och fräscht ut än en diplomat. För en diplomat kommer alltid se ut som att du, hej, det är nice Instagram ögonbryn. Men det kommer, alltså det ser också oftast bra ut i verkligheten med om du vet vad du gör. Men jag känner att ibland vill man bara ha lite naturlig, fräsch touch-up. Vi vill ju dock ha ett litet glow för att vara lite fina, glansiga, niceig och bara fresh. Men inte för mycket. Så jag brukar ta min lilla slick i någon av färgerna, dabba lite, köra lite. Och inte för mycket utan lagom bara. Som ni ser ni att jag har den här nice, mysig, nice, naturliga glowet. Jag är inte, hi, I'm Nikki Tutorials, I'm gonna blend you the shit out of my face. Utan mer, hi, naturligt, fint, nice. Och sen nästa steget i vår 10 minuters naturliga look, så ska vi ta det här naturliga läppstiftet från Makeup Store. Som heter Summer Cream och man bara, naturligt. Och vi ska avsluta denna look med att köra lite setting spray, finish spray och bara spruta ner oss själva. För att vi är ingen alla som kan spruta ner oss tyvärr. Och så det är hur du får en nice, naturlig, fräsch look på bara 10 minuter. Och jag känner så här kan man gå ut på stan, du kan gå ut och fika, du kan bara hänga lite. Annars så var det då allt för idag. Glöm inte gilla, kommentera, prenumerera. Så hörs och syns vi sen i nästa video. Så ha en fantastiskt bra dag. Puss och kram!